Ja, hej, hej! Välkomna till Fig Whip och ett nytt avsnitt av Stick Fight! Hej, hej, och välkomna ska det vara! Där vi återigen gästas av Polski. Hallå så! Hallå så! Hej, hej! Ja! Oj, idiot. Oh yes! Fan vad tur du har. Ja, men nej, det var välplanerat in i sista sekund. Där kommer vapen. Och så ligger Whippet där bara myser. Fy fan. Det lilla myswippet. Som är lite... Oh, myspys. Som är liten ormkräla det. Kan du sluta? Snälla. Åh! Oj, oj. Oj, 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 oj. Nej, det där kommer sluta illa. Aj, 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 aj. Aj, aj, aj! Kom då. Kom då! Fan vad jag dog. Vad gör du? Han vill ha den där. Vad sysslar ni med? Oj, oj. Homba. Jag har den med mig själv. Ja, bra. Jag tar rakt med ammobältet. Bra dag. Jävlar! Det kommer grisar här! Grisar och grisar! Nej! Griseknoen! Figgen, ditt jävla råtta. Ja, Ser du vad som händer bara för att du spelar konstigt? Ja. Vadå spelar konstigt? Det går ut på att döda alla. Polski, behöver du inte ens röra sig? Nej, men det var det som... Nej! Laser! Oj, dum idé! Idiot! Jag kunde inte dö av den. Vad gör ni för något? Det är burst fire. Så jävla tight. Hur fan ska man göra? Dumfiggen har ju slängt ut massa grejer. Oj. På tal om tight. Vi finns vänner. Nej, nej. Han är i hålet med mig. Det känns inte så bra. Nej, du dog. Jag fucking ormar. Och så vinner jag. Jag vann. Vad trodde du? Du låg ju uppe på backen. Ja, men fan, han hade ormar med sig! Va? Ja, jag som hade ormar. Ja, hej, men hej, på min skärm så hade Polska också ormar. Det hade han, ja. Men du, din skärm är inte så... Det är inte ormar, det är mask. Fuck. Jävlar. Åh! Bruppan! Nej, men varför i helvete? Aj, aj, aj! Var tog jag... Okej, jag dog. Det här går inte så bra. Nej, jag har en ispistol här borta. Ja, men du har den inte i handen, Bosse. Hopp. Nu har du den. Jag zoomar den här. Skjut rakt ner i min drink här. Åh, så jävla snu... Ah, nej! Nej! Så dog jag av ormarna innan hålet. Så kan det gå. Hej, hej! Oh, idiot. Hej, hej, hej. God morgon! Hej då! Åh, oh, nej. Nej, nej, nej. Är det en blick, eller? Shit! Åh, oh, så jävla illa! Vad händer? Varför kan inte... Kan jag få en pistol? Fy fan vad illa. Det regnar vapen! Ja, i ditt huvud! Nej, nej! Fick jag veta vad som händer? Skjut den! Jävlar! Tack! Det var Figgens första vinst idag. Jaha. Aj, det där var dumt. Okej. Oh my god! Nu ska vi lugna ner oss lite här. Wow. Nu ramlar jag ner. Ja då! Rätt ner i. Well played. Plåska. Oj. Inga sådana svordomar, tack. Det finns barn som kollar på det. De ska inte ta hand om saliv sådär. Oh, hopp! Men kan du dö eller, Whippy? Det är headshotet. Tack! Fan också. I jumped too far. Man bara hör du sa hans hjärnsa... Aj, aj, aj. Madonna. Oj.
Asnygg. Att du inte dör där! På min skärm har, är du i lasern, trattskaft. Digel! Digel! Där var du i min skärm. Var jag i din skärm? Nej, jag menar i lasern på min skärm. Aj. Men det är sinnessjukt. Yeah. Ja då! Nej. Pure skill my ass. Ja, jag kastar den ju i huvudet på dig. Uh-oh. Nej, nej. Aj. Det är försten upp som får den där jäveln som vinner, alltså, uppenbarligen. Vad gör du? Vapen i väggen. Jag är rädd för han. Vad ska jag säga? Han har vapen. Ta vapnet upp till vänster då. Jag kan inte. Nu har Figgen ingen vapen. Aj, aj, aj. Alltså. Höpp! Höpp! Det är stickfist. Aj! Stickfist. Fista han, Polski! Vänta. Bam! Oh! Nej, nu vann ju Figgen. Nej, det är ja. Klacken. Den är jättebrunnen. Heja, klacken är den absolut bästa klacken. Åh. Oh. Nej. Aj! Sluta. Nej, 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 nej! Ett vapen, det var det snålaste jävla spelet. Yeah! Jag kunde inte spela död. Han sköt alltså, mitt. Du vet när det kommer ner ett sketet vapen på två minuter. Det är fucking illa, är det? Oh. Vad gör du, Polski? Vad roligt! Oh. Ah! Nej! Nej, det där är ju bara flit! Ja, du! Polski, stå inte i vägen då! Jag har trillat av pin många gånger nu. Nu hoppas jag att ni får mig på er överallt. Oh yeah! Nu sa det vänt, känner jag. Det där var bara tur. Du träffade mig inte ens. Det var bara den äckliga lilla jäv... Oj. Vad är det här? Vad händer? Fuck, blöja! Du får pumpa. Blodblöja? Jag ramlar ner. Va? Du sköt dig själv, Figgen. Aha. Nej, det var jag som sköt den. Nej, det var... Väl planerat. Oh, hej! Rocket jump! Oh, yeah! Jävla flyt du har. Nej, jag har aldrig flyt. Det är pure skill. Igen, what the fuck. Jag måste säga att Figgen är ju duktig på de här. Han är duktig på flytbanorna. Så är jag. Det är bara att stå stilla och hålla käften och hoppas på det bästa liksom. Figgen. Du håller käften, det har jag aldrig hört. Nej. Du har dina flytningar. Ah! Hahaha! Fan då! Hahaha! Den lille drittsäcken, whippet! Ja! Yeah. Höpp! Gott folk! Höpp! Jajaj! Oj, oj, det gick bra det här. Alltså, hur? Jag vet inte, men fucking... När man skjuter med hagelgeväret så flyger man ju 200 meter liksom. Alltså, aj! Kolla här. Äntligen var vi på tiden. Nej, det var väl maximal otur. Ja, sluta nu. Du snackar bara om tur och otur. Lugna dig, Givi. Nej, jag tittar på gul gubbe! Sluta med det. Oh, shit. Whip it! Aj, vad gör du med mig, människa? Nej! Aj. Vad händer där? Kasta inte vapen! Nej! Bam! Jag fastnade med min fot i lava. Ja, det är så spännande. Åh, nu kommer bossen! Nej! Va? Jag dödade er innan när han kommit ner. Illa! Nej, det var brått igen. Wow! Stick! Fight! Snälla, skärp dig! Yeah! Figgen lever, Polski. Nej, det gör han inte. Jo, det gör han. Det gör han visst. Han ligger där. Gör för mig!
Du ljög för mig! Det är typ en sån riktig House of Cards-spelare. Ja. Vad är det? Det är ni! Nej! Det är så jävla lotto det där alltså. Ja. Skjut om mig. Aj, aj, aj! Då, fontanellträff. Fy fan. Ja, men snälla! Du har död. Jag kommer upp på grund av mina tältpinnar. Nej. Du kallas för... So one is loading! Förmodligen figurig. Varför då? Det är jag som är host. Du som har matchen, ditt pucko. Ja, då är det troligtvis någon av er andras... Helvete! ...som laddar. Fucking rekylen på den där råttan, alltså. Va? Stick härifrån. Stick härifrån. Aj, nu fucking dog jag också. Annars... Nej, du dog inte. Aj, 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 aj. Vad hände? Aj, aj, aj. Jävlar! Aj! Smaka orm! Nej, det var en stor orm. Det var en orm. Aj, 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 aj. Det kommer sluta illa, Whippy, inte vet du lika bra som mig. Aj, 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 aj. Kom igen, ge mig den! Fan! Uff. Fucking Polski stod bara still som en liten dödkött. Men det var snyggt, jag visste att du inte kan hantera som en död, som en död råtta. Wow! Fläsk svårsträff. Fan vad mycket som flög med här alltså. Drog mig hela backen, grabbe. Oh shit. Nej! Det här då! Tystnar just nu. Ja, nu är det koncentration. Nej, fan! Concentration, yo! Nu är det kaos! Ja, vad händer? Aj! Aj, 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 fy fan, vad illa! Vidrish! Vidrish, vidrish! Det regnar bomber och granater! Det var kul. Aj, nej! Ja! Ja! En fucking en granat allt, sköt ner allt mig! Allt enligt plan! Nej, du, allt enligt plan, my ass. Klart som bannar mig. Han har ingen ammo! Vad händer? Han är såg! Va? Vad gör du? Han är svag. Han är svag. Aj, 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 hoppade, doppade, doppade. Jag blir orimligt rätt för det djuret. Aj! Jag blir orimligt rätt för det djuret. Jag blir Aj! Aj! Fick en så jävla onödigt det där var. Ja, jag vann, ja. Okej, okay, ja. Det var ju roligt. Orolig är vad du är. Stick du. Kom igen då! Döden! Men hur mycket ammo har du då? Ja, mycket. Det är tydligt det. Så fick du ditt spån. Det värsta är att jag har bara ett i hopen. Han lever ju! Varför slår du mig i ansiktet när jag ligger död i busken? Ja, du låg ju inte död i busken. Såg hur du petade upp din pinne ur busken. En armen stack upp som en gammal död orm. Snälla. Ja. Yeah. Stick en fråga där. Woho! Vad händer med barnen? Fucking den sprutan, vet du? Ha? Tycker du om? Jag ska inte pilla på sprutor. Nej! Nej! Mitt jävla hjulle! Sådär ja, det var easy. Så gick jag rätt ut i lasern som en dum fan. Ja, det är du. Varför blir jag längst ner på det här helvetet?
Aj. Mitt ben! Aj! Jaha, och så har vi Polski kvar då. Skjuts av Chris Pettersson. Jävla fucking raketer upp i luften. Aj. Jag är död. Spelet och lägget. Yeah. Illa. Nu kommer hon i mig. Nej. Aj, jag är så dålig på att ta upp vapen i tid, va? Nej. Nu kommer ormarna. De är ute efter mig, Lars-Olof. Vad är det för vapen? Men döda Polski! Ormarna tog ju vapen tog till kamp. Ormarna döda figgen före. Oh, ja. Aj! Och vad är det för vapen? Oh, nej. Varför får alla vapen nu? Varför kollar jag på röv? Du har ju ett vapen, okay. Du jävla gnällröv! Jag kollar på fel skärm. Ja, vad det gjorde jag med. Det var därför jag hoppade ut och dog. Hopp! Oh my god, du... Aj! Figgen! Jag tryckte fel knapp! Why do you do this? Because I'm the swordmaster! There can be only one! Hey, hey! Släpp vapnet, du! Släpp vapnet! Alla, ge mig vapnet! Va? Hur kan raketen inte ta sönder? Därför det är raket... Vad gör du? Gött, man? Kom igen nu, Upid. Skit i det, du. Visst hur skåpet ska stå. Kom. Vad gör de då? Hjälp! Åh, hjälp! Hjälp! Hilfe, bitte! Nej. Den då! Ja, jag hjälp! Jag är på fel sida. Äckel här vad du är. Jag vet inte vad jag är, gubbar. Där drog jag. Hopp. Hopp. Aj. Oh! Sista banan nu, gott folk! Domination! Det här är Figgens bana. Aj! Jämt! Easy. Fan, Polske bara stod still. Gjorde ett skit. Sista banan nu, gott folk! Åh, hej! Hoppa! Nej, den här är illa. Han tog sig upp dit. Han är smart. Jag är smartare än genomsnittstratt. Jävla tratt. Ah! Hörra, kom hit. Gott folk, glöm nu inte lämna en fet tumme upp. Glöm heller inte att kommentera. Nej! Wow! Så glöm inte orättvist. Att kommentera. Prenumerera. Genom att klicka fiskmask. På våra lilla figg-ikon där. Glöm nu inte prenumerera. Ni får ursäkta mig att jag jobbar med sån konstig individ som figgen. Glöm nu inte prenumerera. Och kika in Polskis kanal, han har en sån, den ligger i beskrivningen. Så fick du rätt i huvudet. Wow! Nej, ofta du typ dog där! Jävla... Ny strategi, aj, det här går dåligt. Ah! Ja, men hur fan överlever du ens det där? Det är ju sämst! Han har... Ses imorgon, hej då! Hej då!